Jag förser du därför så måste jag ta det väldigt lugnt idag. Jo, för just idag mår jag inte bra. Jag gör det helst en annan dag. Jag gör det helst en annan dag. Jag gör det helst en annan dag. Inte just precis idag. En annan dag gör jag. Har aldrig sett ett bra. Då ska vi ordna. Går det bra, kronprinsessan? Det ordnar sig säkert. Det är lite lågt. Ja, vi höjer lite. Höja lite. En högre. Jag är inte högre. Räknar du ner, Klang? Det är 3, 2, 1. Förlåt. Ja, jag vill räkna allesammans. Ta med dig publiken, Klang. Ja, då räknar vi alla från 3 långsamt här så alla hinner med. 3, 2, 1. Bra! Tackar du, Lisa. Det var trevligt. Nu ska vi stå.